Folket och välkomna, idag ska vi lyssna på, eller jag ska lyssna på favoritlåtaren på Björnens sista dansskiva, Roger Beck, så vi kör. Första låten är Mitt liv, det är ett. Mitt liv första. Och jag passar inte bra med kepsen bakom fram. Så vi är så. Då är det andra, Vargpolitik nummer två. Lite vargpolitik. Ingen ring. Ingen andra liv. Men det måste vara bättre att lägga in. Vargpolitik nummer två. Nummer tre är Min första harjax. Min magi är lite hackig idag. Grusväg i Dalsland. Då stod jag med min far på min första harjax. Sola hon skit och stövaren driv. Jag hörde mig från sjön, ur fiskljusens skrik. Det var Billard i Sandre som var här med hund. En granne som jag minns från när jag... Det var nummer tre, Min första radiakt. Björnens sista dans nummer fyra. Klocka är sju, en augusti kväll. Sola och lyser över höga fjäll. Dimman ligger tät över myr och bäck. Och i fjällsfriden hörs en grin som knäck. När Rautoxen lämnar stolt sin grin. Det var den låten. Alltså nu är det nummer åtta. Och det är Rayo Blixten. Nej. Rayo. Vännerna kom över fjället han och ner i passet mitt. Stod jag med min 6,5, 6,5, 55. Det kändes som om jag inte gav björnen något mat. Han flöt så fint ut på myrnena fram ner i dödens dal. 302,5 och en halv deci, ja det blir 303. Det var vad han vägde denna ståtliga gestalt. Det var nummer 8 när jag blickste. Då är det nummer 10. Och det är, vad är det? Det är varje... Ja, någonting i det. Jag, må, eller inte må. Vad står det? Det står... Varje tid. Nu förstår jag. Ja. Och i januari månad på en sjö här bredvid. Var vi med om ett äventyr vi inte trodde kunde ske. Den här låten är så jävla bra. På sig som så att vi upp i bergen skulle gå. Göra det vi kunde. Jag måste lyssna en bit. Det är så roligt. Han sjunger ett lag. Nere på isen stod gubben och sköt i det. Började att smälla och det var i på grå. Vika över land och strand och vi bara njöt. Nere på isen där stod gubbarna uppe. Det var det. Det är det där jag vill ha med. Det var nummer 10 och det är varje tid. Nej, varje tid.